volym enheter. Okej, volym enheter. Vi har det standard som vi har i Sverige i alla fall är liter. Okej, det är den som är standard som vi har i Sverige. Liter. Så mitt ja. Kan ni stänga mikrofonen om ni inte pratar? Okej, vad bra. Så vi pratar om volymenheter. Det är liter som vi har. Men som sagt, vi kan göra dem i annat. Men då sätter vi någonting som heter prefix. Deciliter, DL. Och sen vi har centiliter. Och sen vi har milliliter. Alla fattar? Så vi har liter hela tiden. Det är den som vi har. Om man omvandlar den, en liter är ju 10 deciliter. Så vi multiplicerar med 10. Känner ni igen den här? Med 10. Med 10. Så liter till deciliter, det är 10 gånger. Men liter till centiliter är det 100 gånger. Men liter till milliliter är det 1000 gånger. Okej? Det är samma sak här också. Man dividerar med 10. Kommer ni ihåg? Det ser ut så. Det ser ut som längdenheter, eller hur? Dividerar med 10. Så till exempel, jag har 2,5 liter. Hur många deciliter är det? Hur många deciliter är det? Gånger 10. Då är det 25. Om vi, hur många centiliter är det? Gånger 100. 250. Bra. Hur många milliliter är det? 2500 milliliter. Okej. Det var inte så svårt, va? Det är inte så svårt, eller hur? Okej. Särskilt ni som är... Ja, till exempel jag har 5 deciliter. Hur många liter är det? Vi dividerar med 10. Så har vi 5 dividerar med 10. Då blir det 0,5 liter. Är ni med? Det är inte så svårt. Om ni kan längdenheter, det är också. Vad sa du? Ja, därför man ska träna sig. Okej, nu har vi enheter för vikt, enheter för vikt, heter den. Då den som standard som vi har är gram. Gram heter den på svenska. Arabiska heter gram, eller jag vet inte. Så vi har gram. I mitten där vi har gram. Betecknas med G. Okay. Men vi har också som heter hektogram. Och vi har också som heter kilogram. Och här det kan bli milligram. Vi har inget annat. Vi har ingen decigram, ingen, jag hoppas att de har inte gjort så att det blir tråkigt för er. Men de har inte, vi använder inte, vi använder inte något annat. Vi använder inte decigram eller centigram, vi använder inte. Vi har bara kilogram, hektogram,
gram och sen milligram. Gram är standard. Okay? Omvandlar vi till milligram, det multiplicerar vi med 1000, därför det är milli. Från hekto till gram, vi multiplicerar med 100. Från gram till, eller kilogram till hekto, då multiplicerar vi med 10. Och det tyvärr om här också. Då dividerar vi med 1000. Dividerar vi med 100. Kan någon stänga den där mikrofonen igen så att din arbetskamrater, annan klasskamrater blir inte störda. Okej, så till exempel, jag har 500 gram. Hur många hektogram är det? Nu får ni svara. Nej, vi har på i gram. Det är gram. Vi ska gå, nej, dividera är det här, förlåt. Vi dividerar hela tiden. Det är 5. Vi dividerar 500 med 100. Då blir det 5 hektogram. Ni kan det här. Ni köper ju godis för era barn. Okej, okay, till exempel hur många, vi har fortfarande 500 gram. Hur många milligram är det? Nej, vi har i gram. Vi ska till milligram. Vi multiplicerar istället med 1000. Så vi har 500,000 milligram. Okej, så vi har 7 hekto. Hur många kilogram är det? Sju dividerar med 10, jättebra, det är 0,7 kilogram. Okej, så har vi 7 hektogram. Hur många gram är det? Gram. Gram. Nej, det är ju så här. Okej, då bra. Okej, då. Yes. Tack så mycket. Då jag har svårt att säga det. Okej. Hur många gram? Hur många gram är 7 hektogram? 700. Vi multiplicerar med 100. Okej, det är bra att ni säger så, att det är inte den. En gång till. Vad pratar du om? Ja, men jag pratar om hektogram just nu. Inte k, det här är h. Men om det är 7 kilogram, ser ni mitt k? Ser ut så. Det är det, 7000. Det är sant. Okej? Okay. Yes. Det är inte så svårt, va?